Se, till och med Emma tycker så. Men han är ju för tjock! Nej, vänner. Jag skulle vilja börja med att tacka för ett helt fantastiskt 2021. Ett lite märkligt år, men för mig och min streaming det absolut bästa året hittills. Tack så jättemycket för att ni har funnits där och supportat. Jag hoppas verkligen att ni fortsätter supporta och hänga med under 2022. Härefter nu har jag satt ihop några highlights under året som har varit, som jag hoppas att ni kommer gilla. Tack så jättemycket igen. Och med det sagt, kör vi. Hej Lods! Nej! Nej! Jag trodde det var safe! Nej! Det är inte sant! Jag trodde jag var jättesafe! Och jag är så jättedöd! Kom igen nu. Så jäkla god musik! Sluta! Nej! Det gör jätteont, pappa, sluta! Nej! Nej! Kalla, det är inte så bra! Aj! Nej! Hur träffar jag dig? Åh, gud! Akta, han kommer ut. Han är livs... Okej. Han var inte så farlig nu. Crazy. Sätter du en kniv i bra... Ja, det gör du inte. Ja! Asså! Jag satt en kniv rakt i ansiktet på honom. Aj, aj, aj. Tack. Definitivt inte. Alltså att ni bara är här och hänger. Dör inte nu. Jag dölar aldrig i det här spelet, kexet. Lugn och fin nu. Jag är ju för fan världens bästa människa. Jag dör aldrig. Jag måste upp härifrån. Annars dör jag. Eller jag menar annars... Varför lever inte du för då? Varför bestämde du dig för att droppa? Bästa content liksom. Man kollar på när vatten smälter till is. Hahaha!
Okej, vi måste... Tack. Mina, alla mina grejer ligger där. Ah! Yes! Nej! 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 Yeah!